Da fortsetter vi med triangelsatsene. Vi hadde repeterat aria-satsen. Og fra aria-satsen så kunne man sen få ut det samband som kallades sinus-satsen. At man hadde og kunde jämföra förhållandet mellan sinus på en vinkel och motstående sida. Sinus för A genom motstående sida A var lika stort som förhållandet mellan sinus för vinkel B genom sidan B. Här har vi det sambandet. Självklart gällde samma sak sen för sinus för vinkeln C och sidan C. Och man kunde även invertera den här formeln så att den ser ut som följer nedanför där. Vi testar denna också. Säg att jag söker vinkel A. Men jag tittar i min figur och ser att jag känner motstående sida. Och jag känner ytterligare en vinkel och motstående sida till den. Då kan jag använda sinussatsen. Sinus för okända vinkeln genom motstående sida är lika med sinus för en annan vinkel genom motstående sida till den vinkeln. Jag löser ut sinus A och plockar fram vinkeln. Det är en vinkel jag söker, så det är sin minus 1 som gäller här. För hela det uttrycket, och det kanske ni redan har slagit in på miniräknaren, och då kan ni bara använda det decimaltal ni fått. Slår vi på miniräknaren får vi 56 grader om vi avrundar den vinkeln. Men återigen nu då. Det skulle vara möjligt med en andra vinkel A då. Det är 180 minus 56 som då blir 124 grader. Men skulle den vinkeln vara aktuell, då hade ju den här triangeln sett lite annorlunda ut. Men det skulle kunna gå att konstruera en sån triangel. Jag kan väl göra en skiss hur den skulle se ut då. I så fall i denna triangeln då, den vinkeln hade vi. Det är ju denna vinkeln vi räknade fram. Den kunde bli antingen 56 eller 124. Men skulle den vinkeln vara trubbig, då hade ju den sidan AC, den hade legat så istället, så att hörnet A hade legat här. Vinkel A hade varit där och sträckan AC hade fortfarande varit 7,0. I detta fallet går det att konstruera en sådan triangel istället. Det är inte alltid det går, men i detta fallet gick det. Så det är lite lurigt med aria-satsen och sinussatsen när jag ska plocka fram en vinkel. För det kan ibland bli två fall. Däremot är det lite tryggare med den sista satsen, cosinussatsen. Den repeterar vi nu till sist. Här har vi den. Jag har skrivit den i tre varianter beroende på vilka sidor och vinklar man jobbar med. Men tekniken är, om vi tittar på den sista formeln här, att jag kan räkna ut en sida i triangeln om jag känner motstående vinkel och de två andra sidorna i triangeln. Så cosinussatsen är igen då, om jag har två sidor och mellanliggande vinkel och söker motstående sida till vinkeln, då kan jag använda cosinussatsen. Så vi provar.
Her har jeg satt inn lite siffror. Vi kjenner den vinkelen. Den ligger midt i mellanliggende vinkel til de två sidorna som vi kjenner. Og nu kommer vi å søke A, motstående sida til den vinkelen. Og i formelen så kan jeg kjenne igjen at den vinkelen jeg har her i formelen, der jeg skal sette inn 50 grader da, den vinkelen, da er det alltid motstående sida som står ensam på den sidan. Så matar jeg inn i formelen nu, så skal A i kvadrat være like med 6 i kvadrat pluss 11 i kvadrat minus 2 ganger 6 ganger 11 og sen ganger cosinus for vinkelen som vi kjenner. 50 grader. For sen for A skal jeg sen dra roten ur hele den her herligheten. Og når jeg har slaget dette på mineräknaren så får jeg at sidan A er 8,5 cm avrundet. Og det får avsluta den her repetisjonen av triangelsatsene.